känner du väl igen. Under kapitalets fana för han sin här mot nya marknader för napalm och gevär. Rika dollar hjärtar rövar och tar åt kapitalisterna som samlar och spar. Men vanligt folk får fortsätta att leva i misär. Det är de som betalar de rikas gevär. Klyftan växer mellan fattig och rik och folket kräver en ny politik. Vi vill också vara med och ha rätt att bestämma. Hur kommer Rickard ur en sådan klämma? Stackars Rickard, dollar hjärta, det spelar ingen roll. Ingen roll. Och när du försöker så tappar du alltid någon. För att stoppa folkets krav på makt lovar han välstånd i ökad takt och reformer som inte hjälper ett spatt. Sen tysta nationalgardet all debatt. För mitt folks frihet ska vi slåss. Ja, det är självklart hur de menar jag förstås. Ett socialt program är vad vi behöver. Så att vi ostört kan tjäna klöver. Sådan förutsätter Rickard i halsen. Det går inte längre att dra den där valsen. Du vågar han inte ens vara en figur. Bakom tusen snutar i en skottsäker bur. Rika dollar hjärta, det spelar ingen roll. Ingen roll. Och vad du än försöker så kammar du alltid norr. Du bör dra dig tillbaka medan du har en chans. För efter folkens seger kommer ingen ambulans till dig och din hjälp. Stackars Rickard, dollar hjärta.